Yes, nu är det live, eller inte live, inspelning. All right. Åh jävlar, skratt lite protein. Så, okej, okay, här är min lista. Se om det syns. Ja, det syns. Får du göra en större? Vänta. Det är för svårt ljus. Tänk om man riktar det. Nej, det syns. All right. Va? Det är andra, okej. Okay. Ja, faktiskt. Vill du dra bort? Nej, men det är det då. Vill du bara dra bort? Du måste flytta dem dit. Ja, man ser. Okej, okay, vad är skrivit på min lista? Nummer ett. Vi måste fixa storyhåll. Förklara hur allt funkar. Det är som kvar. Exakt. Här måste vi bestämma. Ska jag ha lorf eller inte? Mm. Lorf. Vad är det mer? Tutorial. Förklara. Här power ups. Förklara power ups eller? Story. Alltså här, vad som händer egentligen. Ja. Story. Syns det? Ja, det är såhär spel. Skitsamt. Tutorial, lore, story. Mm-hmm. Power-ups, hur de används. Men ska vi ha, vi måste ha den här ny... Bara alltså, när det kommer? Nej, fast jag tänker så här. Drillen, vi behöver bara förklara drillen. För den är med från början. Resten köper man ju under tiden. Och då är det i affären så är det förklaring vad de gör. Ja, men det är så. Är du med? Ja, men vi kan förklara att så här, här har du din upgrade panel. Du bara trycker när du har. Alltså, okej, okay. Förklara hur man använder panel. Nice. Tutorial, man kommer in i spelet. Får se vad som händer. Yeah. Börja köra. Då får man reda på admin panel. Vänta, ska vi inte, har inte du... Men om vi testar, om vi utgår från din och så kollar vi vad som behövs. Alltså, vi är spelarna. Okej, okay, testa. Och så kollar vi, testar ut på min dator. Okej. Ja, det ser bra ut. Yes. Okej. Okay. Leaderboards, bra game center. Okej. Okay. Det ser bra ut. Det ser nice ut. Här, alltså, här kommer jag till den level jag är på. Okej. Okay. För att här, den här har jag redan klarat. Ja. Så jag kommer direkt till den jag är på. Okej. Okay. Och här är de här låsta då. Ja. Så att jag vill fortsätta på den. Så går in. Så står det så här. Den laddar in exakt där jag slutar. Ja, men det är nice. Och sen... Bakgrundsmusiken och allt är igång. Och sen här då är ju menyn då. Och här är den. Här kan man scrolla. Ja. Här kan du också scrolla om du träffar emellan. Ja, men det är ju bra. Men här kan du scrolla. Är du med? Här är problemet. Det problemet är också här. För här, alltså nu kan jag scrolla. Ja. Men när de är ifyllda. Ja. Då, alltså... Då blir det att man typ trycker på dem. Ah. Men då är det så att man kan scrolla här ovanpå. Men då tänker jag att vi lägger in någon sån här scrollgrej här. Ah, okay. Alltså, för det, alltså här kan man scrolla. Mm. Men sen när de här är ifyllda, då blir det som en knapp. Ja, exakt. Precis. Och, men vi flyttar ut den hit då. Att vi utnyttjar hela. Ja, men precis. Men det är sist. Mm. Vi gör det sist. Ja. Sen måste vi fixa dem. Alltså de här tog vi. Okej, vänta. Om du trycker på en då. Kommer det komma ner en liten ruta då? Informationsruta. Det måste vi också fixa. Jag tänker att när vi drar ut den hela vägen till höger. Mm. Så kommer vi kunna skriva här bredvid. Jämte, och då kommer man kunna scrolla där på texten då. Okay. Precis. Men nu så när man köper så bara står det här. Ja. Det kanske står lite längre. Man kan typ inte läsa. Men typ one extra drill. Ah, okay. Nice. Och då kommer det upp här. Ja, jag köper en till. Där, exakt. Precis. Precis. Och typ samma sak unlock. Ja. Nu är det bara precis. De här. Nice. Okay. Och här ska man då kunna köpa... Men det här tar vi... Man ska inte kunna köpa krigs. Utan det är då här... När man kommer till de här sjuka breeze. Ja, precis. Okej. Okay. Så efter ett tag när man kör spelet, då känner man... Okej, okay, jag måste investera riktiga pengar för att kunna... Okay. Jo, men jag tycker det är fair mot spelaren också. Precis. För då exakt. Köper man bara när exakt. Precis. Det blir inget trix. Och sen just det, sen har jag tagit bort så att man ska inte dra in utan man måste trycka här. För att det blir så konstigt att man ibland så har råkat trycka här. Vet. Mm. Så jag tycker att den här kan vi ta bort helt. Ah, okay. Och typ att då trycker man här och sen först kommer den igen. Ja, men det är bra. Ja, men det är absolut. Men det var så att du tryckte och så trycker du på de här röda sakerna. Vad är det?
Det är meny. Ah, okay. Ah, och då nice. Kan man liksom gå ut så du kan komma tillbaka. Yeah. Och då är det aldrig mer kvar. Ah, nice. Okej, okay, vänta. Om vi kollar på tutorial. Lorf. Okej, okay, vi börjar om. Börjar om? Okej. Okay. Men jag tänker, han kommer inte här. Han kommer inte upp här. Nej, nej. Men jag tänker så här. Första gången man startar spelet, då ska... Alltså... Vet du vad man kan ha här? Typ att man har Lorf här. Med en liten proper welcome back eller någonting. Eller så har man så här. Det börjar med bara den bakgrunden. Så okay. kommer Lorf bara... Nej, nej, nej. Tja, det och det har hänt. Du är i framtiden. Ja. Du ska gräva upp. Ja. Och sen när han är klar, då kommer menyn bara fram. Ja, ja, det blir klint. Vänta, vilken meny? Den här? Ja, den kommer. Ja, okay, den kommer. Ja, men det är bra. Och sen bara leaderboard starting. Precis. Ja, men det är fan riktigt nice. Mm. Mm-hmm. Det blir fan bra. Okej. Okay. Så vi har tutorial, Lorf. Okej, okay, då är den löst. När Lorf kom in. Men ska vi ha Lorf? Eller, alltså... grejen med Lorf är att... han är inte så framtids. Jag kan gå in och kolla hur Lorf ser ut. Ja, men där var ju Lorf. Mm. Alltså, han är typ dåtid. Han är typ såhär 1800-talet. Ja, jo. Ja, jag håller med. Det är faktiskt sant. Jag tänker att man har... Alltså, man måste ändå ha en... Men alltså, om vi tänker oss att spelaren är i framtiden. Och Lorf. Och spelet, själva spelet är i... 1800-talet. Och det har skett. Och det skedde typ på 1400-talet här. Fast... Eller, alla saker fanns inte. Eller, alltså, jag tänker att man är i framtiden. Så man uppdagade att gräva fram allt. Mm. Men om vi ber Victor göra honom lite framtidsaktig. Ja, det får vi göra. Eller så, vi kan hitta en robot. Alltså, okej, vi bara har en onboarding-person som liksom förklarar. Mm. Blir ja, precis. Men vi kan ersätta. Ja. Vi kan börja med Lorf. Ska vi ersätta? Precis, exakt. Okej, så storyn får man, kommer Lorf berätta då. Ja, exakt. Vad som har hänt. Ja. Så kommer ni. Men skrev då. Men Lorf, och så vi skrev liksom som en... Okej. Okay. Vi går till pausa, eller? Jo. Ah, okay. Men alltså det här ska inte vara, det här ska vara så här. Ja. Grovt och okay. Det är ja, men det är bra. Det är bra. Just det.